Nu är det dags för lite musik. Äntligen sommars egna trubadur Sebastian Bäck ska framföra en sång om livet på stranden. Varsågod. Jag ligger vid ett bad och vädret är härligt. Jag tar ett dopp i vattnet så kallt. Jag tänker, vet ni vad? Att någonting är märkligt. Vattnet är ovanligt salt. Hur kan vattnet vara salt? Det här är en insjö. Det känns inte särskilt varmt. Om det är som jag tror, det måste vara någon som har kissat i vattnet. Jag ser mig om, vem kan det vara? Kan det vara tanten där? Eller barnen där? Eller den där ensamma invandrarmannen som ligger där? Det kan vara invandrarkiss i vattnet. Det kan vara invandrarkiss i vattnet här. Det finns en risk att det är invandrarkiss, utlänningskiss i våran sjö. Det finns en risk att det är kiss här som inte ens hör till Schengensamarbetet. Det finns en liten risk att det är kiss här som inte ens kommer ifrån Sverige. Det finns en risk att det är kiss här som inte ens kommer ifrån Skandinavien. Det finns en liten risk att det är kiss här som inte ens har sitt ursprung i Schengensamarbetet. Det finns en risk att det är kiss här som inte ens kommer ifrån EU. Det finns ingen garanti för vilken slags kiss det är.